till byrå. Vi löser alla fall. Kidnappning? Vi måste hjälpa polismästaren. Stopp, stopp. Säg inget. Tjuvar? Jag är också bestulen. Det är en bad guy. Det brinner på museet. Okej, vad har vi? Katastrof. Stanna där. Det här är klurigt. Men Lasse-Majas detektivbyrå, de lurar man inte så lätt. Lasse-Majas detektivbyrå. Premiär juldagen klockan 6 på TV4.